Varmt välkomna tillbaka till kanalen. I detta avsnitt ska vi kika på Investor och inte IB Investor utan Investor AB som precis nyligen här har släppt sin senaste rapport och avslutar det här med året med den fjärde rapporten för året. Och för er som inte känner till Investor så är bolaget äldre än 100 år och är därmed ett av börsens äldsta börsbolag faktiskt här i Sverige. På dagens handelskurs har bolaget ett market cap om 708 miljarder svenska kronor och är ett av de största börsbolagen faktiskt här i Sverige. Bolaget handlas på large cap här i Sverige och är inom industrin investmentbolag. Investor är dessutom ett av de bolag som har absolut flest Avanza-ägare med över 363 000 ägare just nu hos Avanza. Så att en otroligt populär aktie, men med all rätt som ni kommer få se alldeles strax. Och det som är det absolut viktigaste nyckeltalet i det här bolaget är det man kallar för substansvärde. Och det här är något som man rapporterar minst en gång per kvartal. Men det finns väldigt bra sidor där ute som faktiskt rapporterar mer löpande än så. Och ett sånt exempel är IB-index som jag jättegärna länkar till här på kanalen som ni kommer få se här i kommentarsfältet. Men även i description här på YouTube. Men annars är det framförallt det vi ser på högra sidan och då är det alltså substansvärdestillväxten och det är framförallt den här från 197 kronor per aktie som ni ser på högra sidan. Att man har gått från år 2022 till att man just nu rapporterar att man ligger på 234 kronor per aktie vad gäller substansvärdet här då. Och nu till aktiekursen för det här bolaget och vi ser att över tid så har det gått otroligt bra här. Vi har ju bland annat gått från 20 kronor per aktie till 229 kronor per aktie här uppe. Samtidigt också som vi ser att bolaget har haft väldigt få sådana här dippar där det har gått ner väldigt kraftigt. Utan snarare över tid så har det gått väldigt bra. Så att det här är ju definitivt en aktie för den som är långsiktig och den som gillar svenska industribolag. Och den som gillar att få en ganska stabil avkastning. För det ska man ju ta med sig för sig. Att det finns ju bolag som har utvecklats betydligt snabbare än Investor. Men det som Investor tar med sig till bordet skulle jag hävda i alla fall. Det är att man får en väldigt stabil och fin utdelning varje år. Det går inte upp 70% och ner 70% året efter och liksom väldigt skuttigt så här. Utan snarare att det är väldigt stabilt över tid. Sen självklart ser vi här i kursen att det har varit perioder där bolaget har gått ner. Men det är okej tycker jag liksom, för att över tid så har det ju gått väldigt väldigt bra. Sen ska man ju ta med sig som vi ska kika på alldeles strax att bolaget har ju även haft en utdelning under de här åren som har gjort att aktiekursen reflekteras inte vad gäller utdelningen just den här kursen utan det är ju något som går vid sidan om. Så att avkastningen har egentligen varit bättre än att man har gått från 20 kronor till 229 kronor över tid. Men det ska vi kika på alldeles strax här. Och en liten förlängning här på avkastningen så har vi då totalavkastningen för det här bolaget, Investor B-aktien i det här fallet då. Och tittar vi då på 15 års sikt så har bolaget faktiskt presterat en 925% totalavkastning. Och för er som inte känner till totalavkastning så är skillnaden mellan det här och vanlig avkastning att totalavkastningen inkluderar återinvesterad utdelning. Så har du fått en utdelning exempelvis förra året här på, jag tror det var 4,40 kronor, har du då stoppat tillbaka de pengarna i Investoraktien, ja då räknas totalavkastningen då. Men i varje fall, 10 års sikt här, 370%, återigen väldigt bra, 7 år, 197. Och som jag brukar säga, om aktien mer än dubblas var 50 år, då har man ett väldigt bra bolag. Då har man ett bolag som presterar väldigt väl. Om bolaget inte har dubblats var 50 år, då kan det fortfarande vara okej, men det är inte lika snabbväxande. Så att jag brukar säga att en ganska bra kvalitetsstämpel är att kika på ett bolags totalavkastning och se om bolaget har dubblats var 50 år. Som i det här fallet så har ju bolaget dubblats här. Efter 5 år, då är det oftast en kvalitetsstämpel. Tittar vi på 3 års sikt, 55% och 1 års sikt här senaste 12 månaderna upp nästan 15%. Så att totalavkastningen för Investor B-aktien är väldigt bra över tid som det ser ut här. Och jag tänker det här är ett bra tillfälle också att berätta för er som kanske vanligtvis inte tittar på den här kanalen. Investor är ju ett av mina största innehav, eller det är faktiskt det största innehavet i min portfölj. Och anledningen till att jag har valt att ha Investor i min portfölj är ju just den här stabiliteten i bolaget. Att det är ett väldigt tryggt och fint bolag som taktar på utan att man behöver känna att riskerna är alltför stora. Och det jag också tycker om väldigt mycket med Investor är det som vdn uttrycker sig här i början av hans vd-ord. Kära medaktieägare. Det här tycker jag är väldigt sympatiskt och det tycker jag också sänder ett visst budskap här till aktieägarna. Att man känner trots att man är en väldigt stor ägarfamilj. Nu tillhör ju förvisso inte vdn ägarfamiljen så vitt jag vet. Men
Men man känner sig ändå hemma i det här bolaget och man känner ändå liksom någon slags gemenskap med andra ägare som äger det här bolaget. För man vet att det här är inte andelsägare som bara hoppar ut och in i aktien, utan det här är investerare som är in for the long run. Och det är det jag gillar med vdn också, att han uttrycker sig på det här sättet, för det gör ju också att man känner sig välkommen in i värmen i det här bolaget om man kanske skulle läsa den här rapporten för första gången. Och det som jag tycker är lite speciellt här just med Investors rapport för fjärde kvartalet, till skillnad från andra bolag, det är att det är nästan bara utdelningen som är det som förmodligen kommer vara en överraskning. För när det kommer till substansvärdet och liknande så går det ju faktiskt att räkna ut det här substansvärdet som vi pratade om tidigare. Dels antingen att du gör det själv eller att du använder bra sidor som exempelvis IB Index som gör det här jobbet åt dig. Men det gör ju också att man har eliminerat en del av den här osäkerheten vad som kommer i rapporten, utan då blir det kanske det som är utdelningen som kanske blir det som blir lite grann av en surprise eller happening kan man säga. Och det är det som vi har sett att och väntat på många av oss. Och nu har vi fått ett besked här att styrelsen föreslår att man ska gå från 4,4 kronor per aktie till 4,8 kronor per aktie. Och så som utdelningstillfällena kommer vara, så kommer det vara en utdelning här under våren på ungefär 3,6 kronor. Och sen har vi ytterligare en här i slutet av året som kommer vara på 1,2 kronor. Och totalt sett då så blir det 4,8 kronor totalt sett här. Och nu till någonting lite negativt här, och det är antalet aktier som ni ser på den här bilden. Man har ju gått här längst till vänster som ni ser från ungefär 3045 miljoner aktier upp till dagens 3069 miljoner aktier. Och det här är ju det som jag tycker är negativt med det här bolaget, att man väljer att faktiskt trycka mer aktier över tid istället för att göra så många amerikanska bolag som är väldigt stora, som istället väljer att återköpa aktier. Och med de här återköpen av aktien så kanske man till delar delar ut lite grann i form av att man har sådana här optionsprogram och liknande. Men i många fall så väljer man ju också att eliminera aktierna helt och hållet. Det vill säga att de försvinner från marknaden, får ingen utdelning och sådär. Och det är ju det man gärna vill se över tid, att det faktiskt försvinner fler aktier ur systemet än vad som läggs till. Men just som ni ser här i fallet med Investor, tyvärr får man säga, så växer faktiskt antalet aktier. Men bör tilläggas, det är ingen snabb takt och det är inte farligt mycket, men det växer. Och nu till en lite tråkig nyhet här. Det här är ju ingen nyhet för dagen egentligen, utan det här har ju varit känt om marknaden sedan tidigare. Men Johan Forssell då, som har varit vd sedan 2015, har ju valt att sluta. Och Johan har ju då jobbat på Investor sedan 1995, så att han har ju varit väldigt långvarig inom bolaget också. Så att det här är ju såklart en stor förlust. Däremot så har väl han sagt och uttryckt sig att han fortsatt kommer sitta kvar i styrelser och sådär, men att han själv har valt att inte vara operativ framgent, och det är därför han bland annat lämnar sin vd-roll då. Och Johan har ju då fått en efterträdare på plats som kommer bli ny vd och koncernchef för Investor, och det är ingen mindre än Christian Cederholm. Och det här är en kille som har jobbat inom Investor under många år, och han har varit chef då för Patricia Industries och har varit anställd hos Investor sedan 2001. Väldigt högutbildad civilekonom från Handelshögskolan. Så att det här är ju en kille som förmodligen kommer kunna ratta Investor utan problem. Speciellt i och med att han redan kan mycket av den här onoterade verksamheten, i och med att han har varit chef därifrån. Och kommer ju naturligtvis att kunna stötta det bolaget framgent även när de rekryterar upp en ny vd för det bolaget. Eller jag tror redan att det är klart till och med. Så att det gör ju såklart att förflyttningen inom positionerna för Investor är lite lättare i och med att man flyttar upp i ledet här då. Däremot så är han såklart ett oprövat kort. Det här är en person som jag inte känner till sedan tidigare, men det kanske någon av er tittare som känner till honom sedan tidigare, så ni får gärna kommentera vad ni har för erfarenheter av den här killen. Men såklart ett stort ansvar med hänsyn till att det är otroligt många aktieägare för Investor i Sverige, men också ett väldigt stort och viktigt bolag för Sverige också dessutom, med mycket skatteintäkter, många arbetstillfällen och så vidare. Och nu till direktavkastningar för Investors B-aktie, och vi ser att direktavkastningen faktiskt är ganska låg på 2,1%, men ligger ändå ganska mycket i linje med hur det har sett ut här historiskt här på kort sikt. Tittar vi däremot på lite längre sikt här till vänster, så ser ni att direktavkastningen har varit betydligt högre. Så redan 2018 kunde du faktiskt köpa Investor till en direktavkastning här om 3,3%. Men vi ser ju dock här att det har gått att få bolaget till och med så högt som 3,6% här under 2015.
Det som också är en ganska väsentlig skillnad är ju såklart att substansrabatten har eliminerats över tid i det här bolaget. Bolaget har fortfarande en substansrabatt, men den har ju minskat då, så att säga. Och det gör ju såklart att direktavkastningens påverkan förändras då också över tid. Men just nu en yield om 2,1% eller direktavkastning, och det ligger väldigt mycket i dess historiska nivå här på kort sikt i varje fall, men inte på längre sikt. Men låt oss inte glömma att Investor brukar faktiskt slå index, så även fast det kanske inte är den absolut mest snabbväxande aktien så växer den ändå på i en tillräckligt bra takt, och jag tycker det här citatet är ganska passande. If you're the second rich guy in the world and your investment thesis is so simple, why isn't everyone just copying you? Och då svarar Buffett, because no one wants to get rich slow. Och nu slutligen här till skuldkvoten här, och då ser vi att bolaget har just nu en ganska stor skuld sett till kronor då, på ungefär 14 miljarder. Däremot ska man komma ihåg, som vi såg det tidigare, att bolaget har ju ett market cap norr om 700 miljarder svenska kronor. Så att tar man de två i relation med varandra så är det ju inga stora belopp. Men det kan ju vara bra att känna till i varje fall att det här motsvarar ungefär en skuldkvot här om 1,74% på totalen. Så att ja, bolaget är inte skuldfritt, men därmed så tycker jag ändå att bolagets skuldkvot är väldigt låg. Det finns ju bolag som Latour som har betydligt högre, jag tror att de hade norr om 8% här senast. Och det finns även bolag som Lundberg som har norr om 4% och även Industrivärden som har norr om 4%. Så att det finns andra investmentbolag på börsen som har lite högre skuldkvot. Så att om man jämför med dem som ändå får vara någon slags peer, så kan man ju säga att Investors skuldkvot faktiskt är ganska låg just nu. Även om den har varit lite lägre tidigare kvartal då. På den här grafen kan du då se utvecklingen över tid, och vi ser här att det faktiskt har krympt över tid, vilket är väldigt positivt. Och speciellt nu när räntor och så vidare har blivit jättemycket dyrare, så är det ju faktiskt väldigt positivt att Investor har minskat sin skuldsättning här över tid. Även om den har krypt upp några tillfällen här senaste kvartalen då. Men överlag så är den såklart betydligt lägre än vad den var här 2020. Så att det här bidrar ju också till att om Investor skulle vilja, så finns det ju ändå möjligheter och muskler att kunna använda sin skuldsättning för att exempelvis kunna investera i mer noterade papper eller skjuta till mer för Patricia Industries här. Så att utvecklingen vad gäller skuldsättningen är faktiskt väldigt positiv här för Investors del, där man faktiskt kan skruva upp den här belåningen om man nu skulle önska, och se köptillfällen här på börsen, så har man möjligheter att faktiskt kunna slå till. Och nu till utvecklingen här av totalavkastningen för Investors noterade portfölj, och vi ser att många bolag har gått väldigt bra. Så att ni ser där i mitten nere så har vi Wärtsilä på ungefär 70% totalavkastning, så att det är otroligt starkt. Tittar vi lite högre upp så har vi ABB på 45%, Atlas Copco på 43%, men även Saab här i mitten på ungefär 49%. Så att det finns många bolag i Investors portfölj som har presterat väldigt bra. Och de viktigaste innehaven är kanske just nu Atlas Copco och ABB, åtminstone sett till storleken. Så att det är väldigt viktigt att de presterar väl. Däremot har vi några sänken, bland annat AstraZeneca som har gått ner nästan 2%. Vi har Nasdaq som har gått ner strax över 7%. Och vi har även Electrolux här som har gått jättedåligt på 23% här förra året. Så att det finns både toppar och dalar i Investors portfölj. Men så här ser det i varje fall ut för fjolåret. Sen är det väldigt svårt för Investor att påverka aktiekursen. Och det här kan ju varken de påverka. Vi kan inte påverka det heller som investerare på, som outsiders. Däremot är det klart att man kan trycka upp en aktie kortsiktigt om man köper lite aktier och sådär, speciellt på högre priser. Men det är ju bra att ta med sig i varje fall att Investor kan inte påverka aktiepriset, hur den rör sig, mer än att de kan leda de här bolagen och styra de bolagen väldigt bra operativt, och som i sin tur kan ge en hävstång att bolagen kan utvecklas väl på sikt då. Men det kan vara bra att ta med sig. Men i varje fall väldigt intressant översiktsbild. Och det viktigaste här är ju framförallt Atlas Copco, att det bolaget går bra, och det ser vi att utvecklingen här vad gäller totalavkastning, för det inkluderar utdelning, då har gått upp 43%. Så att jätteviktigt, men väldigt bra. Och den här pie-grafen tycker jag ändå förklarar situationen väldigt väl, varför just Atlas Copco och ABB är väldigt viktiga innehav. Då Atlas Copco exempelvis står för 25% av den noterade portföljen, och ABB står i sin tur för 20%. Följt av AstraZeneca på 12%, SEB på 11%, Epiroc på 7%,
Nasdaq på 6%, Sobi på 6% och sen blir innehavet mindre och nästan obetydligare. Men som sagt, när Atlas Copco och ABB går bra så kommer sannolikt den här portföljen gå ganska bra också. Och ni ser att totala värdet för sista december här 2023 var 576 miljarder. Så att en betydande del av Investors portfölj är fortfarande noterad som ni ser. Och därför är det väldigt viktigt att den noterade portföljen går bra även framgent för att driva Investors framtida substansvärde här då. Och nu till den onoterade delen av Investors portfölj, och där ser vi att Mölnlycke står för en otroligt stor del här om 45% av den här portföljen. Följt av Labori på 12% och Sanova på 9% och sen Permobil på 8%. Men som ni ser här i mitten av den här pajgrafen så har substansvärdet här en betydligt mindre påverkan då, i och med att det står för 174 miljarder kronor vs typ 500 miljarder plus här som vi såg här tidigare. Så att den onoterade delen är betydligt mindre, men den är inte obetydlig på något sätt och vis. Så det man ska ta med sig är ju också att Investor satsar ju väldigt hårt på den här onoterade delen, och det är här man gör mycket av deras investeringar. Och det är den här portföljen man oftast brukar tala väldigt varmt om. Och det är ju speciellt Mölnlycke som ni ser där, som är väldigt avhängigt baserat på hur den här portföljen kommer utveckla sig, och därför är ett viktigt innehav som man gärna pratar om mycket under conf calls och liknande. Men så här ser det i varje fall ut på den onoterade delen. Kikar vi sen på ebitan här för onoterade delen, så ser vi också att det fjärde kvartalet är ett betydligt bättre kvartal än motsvarande period under 2022. Så det gör ju att det här bolagets vinst faktiskt har ökat ganska kraftigt. Däremot ska man komma ihåg att ebita är ju ett sånt nyckeltal som Charlie Munger inte är super exalterad kring. Men det är vad det är. Det här är det bästa vi får från Investor just nu. Men tittar vi i varje fall på jämförelsetalen här year over year, så går det ju helt åt rätt håll, och det ser ut som att man stängde det här året på ett rekordår för den onoterade delen. Så att otroligt spännande och bra såklart. Men det man också ska komma ihåg är ju såklart att man gör en hel del investering i den onoterade delen. Man gör fler och fler förvärv, fler tilläggsförvärv och liknande, så att det är ju verkligen den här delen som man satsar väldigt hårt på. Och jag tror att man har sett framgångarna i bland annat Latour, som har en onoterad del som nästan står för 50% numera. Och jag tror att det är den delen som man vill härma lite grann här och fortsätta att växa på. I och med att det är lite lättare att driva onoterade bolag, så tillvida att de blir inte så slagiga vad gäller aktiekursen som det kan bli på börsen. Och därför är det lite lättare att äga det här, för substansvärdet över tid blir lite mer stabiliserat som konsekvens. Ska man lyfta fram någonting negativt här med de onoterade verksamheterna, så är det att man gör en nedskrivning här på ett förvärv som man gjorde för inte allt för länge sedan här på 2021. Gällande Evitra, som man förvärvade via Atlas Antibody, som var tilläggsförvärv då. Gällande substansrabatten i bolaget, så ser vi fortfarande att bolaget har en substansrabatt här beräknat då på nästan 13% här just nu. Så att det är fortfarande ganska bra att bolaget har en rabatt, och det här ger ju investerarna en liten margin of safety. Och tittar vi sen även på den beräknade delen här lite längre ner i tabellen här till höger, så ser vi att vi faktiskt har en rabatt under alla år. Däremot så ser vi att rabatten har varit betydligt högre över tid. Så därmed så kan man ju tveka lite grann om man ska kasta sig över den här aktien eller inte. Men det är ändå positivt tycker jag att vi går in i det här året med en liten rabatt fortsatt. Det är lite risker när man går in på nollan, för man vet att förr eller senare så kommer den här rabatten krypa upp igen. För så har det faktiskt sett ut i Investor under alla år, att det har funnits någon slags rabatt. Så att det ska man ju ändå ta med sig, att rabatten som den är just nu är ganska låg mot hur det har sett ut historiskt här då. Men i varje fall, så här ser rabatten ut, och även det här kan ni hämta på ibindex.se. En fantastiskt bra sida, och den är gratis dessutom, så att den ska ni definitivt försöka er på att använda. Och det är väldigt lätt i gränssnittet att förstå sig på. Det var det för den här videon, och ja, som vanligt så kan jag babbla på hur länge som helst när det kommer till sådana fina bolag som Investor, men någonstans måste man ändå sluta. Så gillar du den här videon får ni jättegärna trycka på like-knappen där nere, och jättegärna subscribe till kanalen om ni inte redan har gjort det för mer content. Återigen, tack så mycket, hej!